frågan då för den här luckan då, händerna på knäna eller händerna på huvudet för snabbare återhämtning? Mellan intervallerna, ja. I ett pass. Ja. Då har jag fått höra, lära mig att om man står så här så förhindrar man liksom syreinförseln i kroppen. Ja, det finns någon som har studerat det här. Man har helt enkelt kollat syresättning och återhämtning i blodet. Och så har man då fått springa och sen så har man fått stått still så här och så här. Och så kollar man helt enkelt, vad är det som händer i kroppen? Återhämtning säger, hur blir syret? Får man in mer syre på den ena eller andra? Och svaret var, ja det är det. Det är den här var bäst. Okej. Ja, så att man fick inte vind, det var här var sämre. Å andra sidan så har man ju inte mer, det kan man också tänka på någonting att man kan ju också, så kan man gå omkring. Ja. Den mäter de inte, det vet man inte. Den kanske är ännu bättre. Ja, det kanske är många som, många gillar att gå omkring som återhämtning. Ja. Och det är så här, gör det då. Men man ska i alla fall inte tro att det här ger någon bättre syresättning och återhämtning än vad det här gör. För det har man i alla fall kollat, och så var det inte. Tvärtom.